Ja, välkomna till del... Alla hör mig, eller? Ja. Men välkomna till del två av Tropic Thunder. Dagens avsnitt heter Radio Gaga. Bakgrunden är att några missdådare har under natten tagit sig land på Ninito, västkusten. Och sprängt några av de sändarantennerna som BBC World har där på nordvästra sidan. Vi tror de har anlänt med ett gäng småbåtar och lagt till någonstans dolt på vid kusten. Och förmodligen kommer de att använda de här båtarna för att ta sig från kusten. Och förmodligen på något slags moderfartyg som kan ta dem hem till vad vi misstänker är San Bolivaro. Så vårt jobb är att slå tillbaks och se till att de här snubbarna inte kommer hem igen. Antingen genom att slå till medan de är i djungeln och håller på att fly till sina båtar. Eller när båtarna är i sjön, skjuta sönder båtarna och i sista hand då förstöra moderskeppet när moderskeppet är på väg från operationsområdet eller när vi ser vad det är som är moderskepp. När moderskeppet är identifierat så är det ju liksom öppet mål så att säga. Som tur var så har vi både helikoptrar och folk på i närheten då vi har övat under dagarna här med luftlandsättning. De står på den gamla militärfältet norra Ninito. Dessvärre är de Hueys som vi har stående där fredskonfigurerade. De har ingen beväpning eller någonting sånt. Men de har nära och kan snabbt landsätta trupp. Annars så får vi använda Heinz som står på Libertad. Som transporthelikoptrar. Och Heinzen har ju den förmågan att de kan också slå till och bekämpa trupp på marken. Vi har även gaseller för den som vill flyga gasell. De kan inte ta trupp men de kan ju flyga lågt och bekämpa marktrupp. Sen har vi ju ni som vill flyga jetkärror. Dels samma som förra, i och med att de inte tog några större förluster förra gången så finns det gott om jaktflyg. Och man kan också hänga på attackbeväpning för man vill hitta moderskeppet eller vara med och hjälpa till och slå till mot marktrupp. Betalning är som vanligt 100 000 kronor för deltagande. Sen blir det 1 miljon per banditgrupp delat på alla deltagare. Sen tillkommer då bonusar för nedskjutna flygplan och sånt där som är normalt. Eftersom AI-skyttar på dörrskyttar är väldigt pricksäkra och väldigt duktiga så tillåter vi inga AI-skyttar utan... Vill man flyga med en helikopter full med dörrskyttar så får de vara bemannade med en spelare helt enkelt. Vi har som vanligt 4 stycken fast mover flights. 2 Mirage F1 flights, en A4 och en MiG 21 att välja mellan. Och helikopter är blandat Huey, Hind, Gazelle och det finns 4 av varje. Fråga, är det någon som har fixat flygande bananer där borta? Jag glömde ju nämna det, att teknikerna tyckte det var så tråkigt med metallrenandring så att de gick till Went to Town med en borste och en PSA-vagnast och en riktig. PP, boat on the way to heaven. So
missilerna lyfta? Vi väntar på att Heiden ska slutföra sin crashövning över banan där och förhoppningsvis inte vara i vägen. Smart. Ren och skär självbevarelsebedrift. Sporty flight, taxar. Helikoptrar, någon angriper fientlig stödjepunkt med raketer. Behöver ni ytterligare raketer på den punkten? Mystring helikoptrar, behöver ni mer markunderstöd på fientlig stödjepunkt? Det finns en annan punkt som har öppnat eld. Stödjepunkt i mitten av ett fält. Träd. Jag går in för anfall med attackraketer. Uppfattat. På vägen. Biscuit from mother. Tala. Det finns en, den andra banditen som är bakom, kommer på 230 grader, 28 nautiska bort från dig och 19 000 fot ligger den. Kvitt, jag slår 2 snygga noll för 19, eller vad det, ja, 19 000. Ja, precis. 232. 18 nautiska nu och 18 000 fot. Precis, har vi sett. Nej, jag har öda på dem. Kör du på väg ut, anfallet slutfört. Jag flyger 250 och är iväg på låg höjd. Tätt från mother. Tätt. Hur går det för dig? Behöver du vektor? Jag tappade en av dem lite sen, jag tror jag hittat dem på radaren igen. Ja, jag ser det. Du har en ytterligare en som har lyft, så du har 2 stycken i området. Ja, men jag får tillbaka skonet på det första. Shooter from mother. Shooter lyssnar. Du ville säga något till mig förut? Jag vill bara säga att jag är airborne igen, landstatt med 4 stycken bomber redo för markunderstöd. En emerged. Eller ja, merged. Tillstånd att sänka ubåt. Kör du på väg in med bomber? Jag säger det igen, kör du på väg in med bomber? Avhåll er tills ni vet effekt av bombanfall. Jag har ögonbubåten. Sänk ubåten. Uppåt. Det finns inte en markradar. Då... Jag vet det, men jag ser målet. Okej. Anfall. Upp.
grab it for red crossing. Yay, nu hör jag dig. Det är mest trafik på de två södra öarna. Som är som alltså i San Bolivaro. Jag skulle ta en och styra generell vektor 210 och köra 70 nautiska rakt ner dit och hjälpa till.